Ja, men det finns ju också ett tredje alternativ, och det spelar med de här två centrala mittfältarna som vi har haft. Jag ska bara se på inlägget här först. Från Mild. Ja, det är väl straff. Men det är mål istället. Mål. Henrik Larsson. Annars hade det varit straff. Podgorenko. Men vi tackar för 5-1. Henke Larsson. Ja, jätteroligt för Henke och för Sverige att han får göra det här 5-1 mål. För att som du var inne på, så har han har fått spela lite på slutet här. Och han är säkert jätteglad att få visa att han kan göra mål fortfarande. Inhopparna bidrar. Det är väl inte det perfekta inlägget direkt utav Håkan Mild. Men det är en bra kall avslutning på Henke. Mycket snyggt. Jo, det jag tänkte på, ett tredje alternativ, det skulle kunna vara att ha Ingesson i en mer offensiv roll framför Zetterberg och Thern. Jag tror jag skulle passa Ingesson betydligt bättre.